Jag ska ta och beräkna här då. 3 multiplicerat med minus 0,2 i kvadrat. Och här då så är det ju upphöjt till, jag måste räkna först, så jag får 3 multiplicerat med minus 0,2 i kvadrat. Det är ju 0,2 gånger minus 0,2. Och Det är detsamma som 0,04. Ett negativt tal gånger sig själv är positivt. Och 2 gånger 2 är 4 och jag har två decimaler. alltså sådär. Sedan så har jag 0,4 multiplicerat med minus 0,2. 4 Gånger två, det är åtta. Jag har en decimal där, en decimal där. Så produkten här ska ha två decimaler. Och ett positivt tal multiplicerat med ett negativt tal blir negativt. Så det ska stå minus här. Och så blir det 0,08. 3 gånger 0,04. 3 eh, gånger 4 är 12. Så två decimaler så blir 0,08. 12, subtraherat med 0,08. Jag har 12 stycken hundradelar. Ska jag dra bort 8 stycken. Det gör att jag har 4 stycken hundradelar kvar.